Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Jag kan känna när någon sårar mig och då försöker jag faktiskt hitta den känslan och ja, leva ut den då på något jävla vänster, hur man nu dealar med det. Men att bara säga att det inte tar någonstans, den tror jag inte riktigt på. Inte i alla lägen i alla fall. Jag tror inte heller det. Det är därför jag inte heller läser sånt som jag inte behöver läsa. Om någon säger det till mig och det är någon som jag känner, då tar jag såklart upp en diskussion. Då ignorerar jag det inte bara. Men då tar jag upp en bra diskussion. Och då är det någon man känner som tar upp någonting, så gör de väl det med god grund såklart. Inte alltid, för det beror på hur ni känner varandra. Om det är en bra vän. Men det finns ju vänner som mår dåligt av att umgås med dig och försöker trycka ner dig då för att må lite bättre. Just det. Så då kommer vi in på punkt 3. Gör slut med de här elaka vännerna eller bekanta eller Facebook-vännerna. De bittra, sura. Ja, de bittra, sura. Vad ska du med dem till? Du har ett skitbra liv utan dem. Det är svårare om man har känt varandra ett tag. Mm. Men man kan fortfarande ta upp en diskussion. Just det. Så här, jag känner liksom lite så här. Du sårar mig ganska ofta. Jag hade en kompis som alltid blev skitirriterad och jobbig på fyllan. Och då sa jag till henne så här: det finns en anledning till varför jag har tackat nej till att gå ut med dig några gånger nu. Jag tycker att du är otrevlig när du är full. Mm. Jag orkar inte. Känner hon till? Visste hon om det ens? Nej, men då var det så här, aha, men gud, det har inte jag fattat alls. Oj. Men då fick jag, hon i alla fall säga, en tankeställare. Mm. Och då gjorde inte jag slut med henne helt, men jag slutade gå ut med henne, för jag klarade inte av när hon drack. Och det är ju svårt att säga sådana saker, men det betyder ju, alltså det kan ju bli så jävla mycket bättre. Dels mår man ju så mycket bättre själv. Och man kan faktiskt få en bättre relation. Hon kanske kan tänka till och lösa sitt problem då. Så kan ni gå ut i en snar framtid, fan vet jag. Precis, så gör slut eller säg åt dem som du vill ha kvar. Nummer 2. Det finns ju lite forskning som tyder på att om man hjälper andra så växer man själv som person. Så gör det. Det kan vara så här, stora grejer som att skänka pengar eller anordna någon stor fest till någon som fyller år. Eller små grejer, liksom gå ut med grannens sopor. Det gör jag ibland. När jag bor högst upp så går jag ner och ser att det är sopor här. Då jag tar med mig hennes sopor också. Utan att säga det? Ja. Och det hade ju inte jag gjort. Jag hade gått förbi och knackat på så här. Vad ska vi ha tagit? Jag tog. Det var jag som tog dina sopor. Ja. Så nu tar du minna en vecka. Jag behöver bekräftelsen. Ja, men så är det. Ja. Men det är väl så med män överlag. Har de städat, då kan du ju fan på att kärringen får reda på det när de kommer hem. Tjejerna bara, de bara gör det i den här farten. Det behöver inte nämnas. Vi är lite bättre, ja. Ja. Nej, men man mår bättre när man gör såna där saker. Mm. Små saker för varandra. Ja. Och på första plats då? På första plats. Peppa dig själv dagligen. Så den här listan som jag sa till dig att du skulle skriva upp dina styrkor och allting som du är bra på. Gör det varje dag. Funkar det verkligen då? Är det verkligen så att titta sig i spegeln och säga jag duger? Jag kan duger. Inte säga att det funkar för alla. Nej. Du måste testa själv. Mm. Och det kanske inte funkar att ställa sig framför spegeln och bara jag duger. Liksom. Så bara, vilken ful näsa jag har. Men du kan skriva upp lappar så att du påminner så att du får de här positiva. Liksom, på min kyl har jag satt upp lappar från min kille till exempel. Och sen har jag satt upp målbilder i badrummet. Just det. Så att jag har ett mål som jag kan sikta mot. Och så sex bilder i sovrummet. Alltid. Det där har vi aldrig hört förr. Nej, aldrig. Han pratar aldrig om sånt där. Nej, förlåt. Så gör det. Ja. Påminn er själva. Ja, och jag kan säga att det funkar att påminna sig själv. Sen behöver man inte stå framför en spegel, Jakob. Men en boostad, det är ju fan så mycket viktigare än alla de här egoboosterna man kör på sig själv. Alltså som är då negativa med det. Ja. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.